Tänk att det finns en Gud som har skapat hela den här världen och alla människorna i den till sin avbild. En Gud som inte bara skapat utan också älskar sin skapelse och alla oss människor i den. En Gud som också ser alla de svårigheter och utmaningar som vi människor möter, både unga och gamla. En Gud som också är beredd att göra vad som helst för att hjälpa oss att försonas med allt det som har blivit fel i världen. En Gud som därför väljer att själv bli människa och söka kontakt med oss människor. Allt det här tror vi att Gud har gjort genom Jesus. Och dagens barn och unga, de ser alla utmaningar i världen och de längtar efter något eller någon att sätta sitt hopp till. Därför vill vi i Ekumenia berätta om det glada budskapet om Jesus för alla barn och unga. Vi vill med ord och handling visa på det här och erbjuda trygga platser där barn och unga får vara hedersgäster. Där de får höra om och uppleva att de både är älskade och ges möjlighet att lära känna Jesus. Vi vill att barn och unga ska få mötas av vänliga blickar, oavsett om de är ledsna eller glada. Och att de får möta öppna dörrar och få vara sig själva. Att de får höra, det finns en plats för dig. Tack för att du är med och gör detta möjligt.